sjuan, ja vi går i sjuan. Vi har bland annat Don Ola Palmer. Saffle, hon som gillar kaffe. Nej, jag bara skojar för det gör Helene. Nolle, Lena, Don Ola, Lotta, Johnny, Sissel. Det här är arbetslaget. Ingen kan slå. Han är noggrann. Helene, hon har två små ben. Lena kan fixa min bena för hon har valfrisör. Dan, den goa fransman. Men nej, han valde att bli spanskman. Inte ramlar av. Ann, hon som är så grann. Det ordet slog jag faktiskt upp i en svenska ordbok. Sissel, hon syr. Hon stickar och virkar, hon broderar och styr. Det är för det gör Molle. Arbetslagsledaren ingen kan slå. Ann är nog. Hur går det, Molle? Får du på dig kläderna? Ja.